Välkommen tillbaka till mitt kanal. Idag ska jag göra massa outfits som jag ska visa upp. Och detta, det är ett par byxor och ett par fula strumpor. Men de här byxorna är kärnor på. Och ni kan se det. Där, ser ni det? Och så är det den här tröjan då. Jag vet inte direkt vad det står. och så har den någon så svart dressimojstunnet. Och så har jag en långärmad kofta kan man säga. Ja, den har fickor. Den kliar lite. Och så en svart skinnjacka. Med sån här. Jag kan knäppa de här så inte de låter. Och så dragkedja och en i halsen. Och baksidan. Så. Ja, fint. För en vardagsdag.